Hej och varmt välkomna till succéprogrammet Schulman Show Knull Deluxe Special, speciellt sponsrat av HIV-rådet. Mer om dem senare. Nu vill jag då först och främst säga hej till Marcus och Sandra som vanligt i panelen. Det är kul att ha er här. Tack. Sandra. Det är kul att vara här. Tack. Men framförallt, förstår ni vilken grej? Alltså, vi har tagit de två stora tungviktarna in i studion. Det är alltså Gry Forssell och Måns Zelmerlöw. Vi ger dem en applåd. Välkomna hit. Tack. För det är nämligen så att Gry, du är ju då TV4:s sommardrottning. Det kan man säga. Ja. Men säg nu bara ja. Och du, Måns, är då SVT:s sommarkung. Ni, alltså, två stora mediehus. Liksom, allting vilar liksom eran famn någonstans. Känner ingen press. Nej. Jag kommer dela den med både Lotta Engberg och Ernst Kirchsteiger och många fler, men... Ja, men är det ändå så att om det är någon som är drottning så är det du. Framförallt om man tänker på allt annat som du gör i den här kanalen. Jag tycker det är härligt att du ser det så. Ja, och jag måste ändå fråga Måns då. Mm. För du är lite mer erfaren. Du är inte nervös inför sommarkrysset, antar jag. Nej, det ska bara bli kul. Är du nervös? Ja, inför det tisdag? Ja, men det... Drömmer du på nätterna? Ja, men det känns så sjukt stort. I natt kunde jag inte somna. Jag låg ju vaken till fram till 5. Har du drömt att du står? Har du drömt ja, jag står ju där och tappar bort mig i Stockholm i mitt hjärta. Ja, i drömmen. Det är klart. Nej. Jo. Men var det Svett och Salt eller vad var det? I första programmet ska jag även sjunga den här versen som man inte har hört nu på 7 år. Som Lasse Berghagen alltid körde, men inte Anders. Och den kommer jag tappa bort mig. Nej, det kommer du inte göra. Nej, jag hoppas inte. Du kanske kommer glömma att ta på dig byxorna, men du kommer inte glömma nej, det. Kommer du ha en blå kavaj eller något? Ja, det kommer det nog bli. En homage. Vi var på Skansen med Vincent, min sons skolklass. Och så är vi i lekpark, det finns en lekpark där uppe vid någonstans vid Soliden. Så helt plötsligt säger att det är ett jäkla liv där borta, så släpper de ut en djur. Nej, då står Måns där med blå kavaj. Nej. Som om man inte gör något annat. Ja. Det står alltid där. Jag står alltid där numera. Men du har ju egentligen ingen orsak att vara nervös. Alltså, alla hyllar ju dig redan så mycket så att du kan ju bara gå ut där och känna ett lugn. Alla älskar dig. Nej, men alltså, jag vet inte om det är så för det första. Och sen så är väl det nästan ännu värre. Att jag tror folk har väldigt höga förväntningar att ja, nu kommer han gå in och dominera. Det du har är ju, du kan ju sjunga bättre än Anders. Den sopan kunde inte sjunga. Så får man inte säga. Men det, eller hur? Nej, men säg inte så. Håll med. Vi hade också en gäst här. Ja, nej, men Gry, ser inte ut sådär som min mamma nu. Han hade en vinnande skärm. Ja, det hade han. Det hade han ju. Sjukt proffs i den han gjorde. Alltså, han lever ju fortfarande. Absolut. Men är det värsta som kan hända? Det... Att du sjunger fel på Stockholm i mitt hjärta. Ja, det är det. Och sen så att jag kommer vara så nervös för att jag har gjort fel. Så i min öppningsprata sen så nyser någon i publiken och så tappar jag bort mig. Har du skrivit... Det är bara gulligt om du gör det. Det gör ingenting. Ja. Nej. Skriver du dina prator själv eller har du någon demon? Jag har en kille som heter Robin som skriver det mesta och sen så lägger jag mitt eget språk till det. Okej. Okay. Och, är det vanligt? Förlåt, Gry, skriver du dina grejer själv eller har du någon som... Nej, jag hinner inte skriva dem. Nej, jag skriver inte dem. Mm. Jag är så sjukt imponerad av dig. På Gladiatorerna så var det... Varför det? Nej, men för att du står... Alltså, det låter så fruktansvärt naturligt när du jobbar. Mm. Ja, men, alltså, tack ska du ha. Gud vad vi blir ja, men lite av en idol är hon ändå. Ja, men det måste jag vara framförallt med tanke på att du gör så otroligt mycket och så, också så bra. Den här våren har ju varit... Måste ha varit kan du berätta hur mycket du har dragit in under våren här? En miljard. Nu börjar du med pengarna. Men du har gjort så mycket. Nu börjar jag stå på tätten. Vad är det du har... Du kan snart köpa Luleå. Exakt. Du har gjort Big Brother. Just det. Och du har gjort eller du gör nu Sommarkrysset. Du har gjort Körslaget. Mm. Och sen så har du varit en röst i den här bröllopsprogrammen. Och Körslag. Och Körslaget. Och äntligen morgon i radio. Mm. Hur klarar man av det där? Det måste säga det var en otrolig påfrestning. Ja, alltså jag har jobbat det var ett tag. Alltså jag har jobbat äntligen morgon är ju måndag till fredag. Det är ju alltid veckorna. Mm. Och sen så låg ju Körslaget på lördagarna och Big Brother på söndagarna så påpassligt. Ja. Men det är just det där som vi pratar om, i och med att jag inte blir nervös så blir det ju inte en anspänning. Det är bara att gå till jobbet och så får man göra det. Men det är som 7 dagar i veckan alltså. Ja, men precis. Under 7 veckor under Körslaget. Ja, sen var det bara 6 veckor eller vad man ska säga. Jag eller 6 dagar i veckan. Jag har inte gjort så mycket live-tv, inte så mycket tv överhuvudtaget. Men jag var med en och en halv minut i Kristallen en gång som vi var live. Och efter det så var jag... Du behöver inte flida nu, Måns. Efter det så var jag helt färdig.
mentalt slut var jag alltså, efter de här, i flera dagar. Ja. Det är sant. Men det blir ju inte jag, för det hade varit ohållbart. Ja. Ja. Så du blir inte ett dugg liksom, nervös eller påverkad? Nej, det blir jag inte. Och du frågade, du började... Det handlar ju inte mycket om rutin för dig också, att du har gjort det så mycket så att du kan göra det i sömnen i princip. I sömnen, alltså, man får ju koncentrera sig ändå, det spelar inte så... Det är inte det, men... Ja, som, ja. Jo, det är klart att det är en rutinfråga. Anders Lundin blev utbränd efter 8 timmars tv hela år 2010. Känner du att det finns en risk för att du hamnar liksom i den samma fälla? Nej, jag tror nog inte jag kommer bli utbränd. Jag tror jag kommer få känna att det här är världens bästa sommarjobb och att det finns ju sämre ställen att ha och sommarjobba på än Skansen. Och, det är en fantastisk redaktion och det är så mycket roligt folk. Men och när man väl kommer in i det och kan slappna av i det så tror jag det bara kommer vara en njutning. Anders berättade när han var Mix Megapol förra året att alla artister söker. Det är inte så att SVT eller du ringer upp och säger det vore kul om du är med, utan alla vill ju vara med. Som artist, ja. Ja. Så de tjatar och sådär. Jajamän. Har du tjatat? Det är skivbolaget som tjatar åt artisterna. Ja, det finns ju vissa artister också, oftast lite äldre som tjatar. Vilka som ni kan tjata på dig då? Nej, men det, säg det! Det, ja. Men det var ju väldigt roligt att få sitta med på skivbolagsmötena och få en liten perm, sitta på andra sidan och få en perm med artister. Och så. Det var en mäktig känsla. Va, inte du. Inte du. Troligt. Du måste liksom traggla igen dig så mycket kassa svenska visor. Fast du älskar väl den. Ja, alltså det finns ju rätt mycket dåligt också. Ja. Det gör det ju, men hur är det här egentligen? Har Marcus sågat, vad har hänt här? Ja, ungefär hela min karriär tror jag, men det är no hard feelings. När var du som argast på Marcus? Du såg honom. Jag har Marcus aldrig gjort en toksågning av det har jag inte gjort. Jo, under repen Karamia. Karamia-repen. För då sjöng jag ju falskt och var riktigt risig. Ja, men då mörkar du din form. Ja, jag var sur för det när jag väl hade presterat. Ja, sur några år för det. Så jag fick ju äta upp det i några veckor efter det. Men har och sen blev Karamia en svensk klassiker. Och så står man där med lång näsa. Ja, men det är så vanligt med dig ju. Men har du någon varit jätteupprörd på Marcus? Har du någon varit nära att, nej nu ringer jag honom? Nej, det är nog bara dig. Jag har varit sån med. Ja, en gång, så det kanske vi ska berätta. En gång sent på natten. Kanske efter några öl hade du tagit. Ja, just det. Ja. Oh, har du fylleringt och skällt? Vad roligt att berätta. Ja. Var ringt på fyllan till? Ja, men jag trodde nu att det var det du ville ta upp. Jag ska inte förråda det, men det var ju bara ett sms. Berättade som var så här, du? Nu... Nej, men då handlade det inte om mig, utan då handlade det om mina programledarkollegor. Och manus från Melodifestivalen 2010. Ja. Då hade jag framförallt sågat Meltzer, va? Och den här... Manusförfattaren. Just det. Edvard af Sillén. Ja. Som ju är grund... Och då fyller ringde du och började gräla? Ja, då var jag så sur. Nu gick du fan för långt. Nu gick du för långt. Skrev jag på var du så frustrerad och arg då att man bara skakar och så här, nu ringer jag upp, ja, nu det tar var. Jag det här. Ja. För det är väl inte... Hur men många ringer till dig? Och... Nej, det är bara Måns och Andreas Klerup. Men Klerup har ju för sig ringt. Han brukade ringa mig varje natt mellan 3 på morgonen och 6 på morgonen. Dagligen. 10 samtal per natt. För det är ju inte så vanligt. Det är väl inte Marcus många som ringer till dig heller? Och nej, liksom... nej. Roger Pontare har ringt mig en gång. Han var oerhört sned över en turnépremiärshow när jag gjorde, han uppträdde i Härnösand någonstans. Men en viktig detalj i det här är att ni faktiskt kände varandra. För det är en sak att ringa en recensent som man inte känner. Ja. Roger Pontare och jag känner inte varandra. Nej, men jag tycker att om du ringer... Vi har liksom vad heter det? Vapenvila. Sen dess. Skönt. Ja. Du skriver kanske inte så mycket om honom längre. Nej, nej. Men känns det ofta jobbigt för dig när du ska sätta en etta liksom? Det där har jag tänkt på jättemycket. Det var lättare att sätta ettor och sågar när man var yngre. Mm. För att, jag vet inte vad det beror på, man har mer svartvit livssyn eller någonting. Det blir svårare med åren. Ja. För att man lär ju sig också att, framförallt på svenska artister. Ja. Alltså att man... Ja, men alltså utländska artister, de läser ju inte så mycket vad man skriver. Men man sårar ju folk och... Ja, precis. Ja. Han är ju bara en gammal dansbandsartist. Nej, men det blir svårare när man blir äldre. Det blir det. Det blir mer ångestladdat. Det här är veckans tv-tidning. Och jag tänkte, vem ska vinna mellan Gry och Måns på omslaget? Jag trodde att det ens var en kamp där. Ja, men Gry, hur många sådana här har du varit på? 50 kanske? Nej.
20. Men det är väl självklart att det är Måns på TV och galen. Korsordstidningarna också, så blir det nog 50. Men man kan kryssa med Gry. Är du nöjd med den här psykblicken? Nej, jag ser så lismande. Det är lite American Psycho över den. Men den var fin tycker jag. Ja. Yeah. Jag ska hålla upp den en stund till, säger Kalle där. Och där står det också kryssa med Gry. Det jag undrar, hur många sådana här tv-omslag har du varit med på? Alltså på sådana här kvällstidningar? Det har blivit några. Ja, men ungefär, är det 10 eller? Kanske 10. Men, och du måste ha gjort? Hur många, det måste ha varit hur många som helst. Du måste ha varit hur många som helst. Men det är bara, det är bara samma bild eller tar de nya bilder? De tar nya. Ja, nya bilder. Va? Nya bilder tar de. Ja, så fortsätter man upp dem så de ser fina ut. Och du ska också då, kanske då bara säga, tisdag klockan 20.00 är det då premiär för Allsång. Yes. På SVT 1. Ja. Yeah. Och sommarkrysset är på lördag, va? Mm, midsommardagen. Midsommardagen. Vi har Erik Sade och så har Hot Nights och Patrik Isaksson. Åh och... gud, jag trodde att Erik Sade hade bara liksom svullit och att han sprängdes över huvudstaden för... Han är med. Ja. Okay. Det var då den här första tidningen. Det andra är då den här. Nu är äntligen nya numret av Moberg Magasin. Ja, kommit ut. Där måste vi dröja vid lite grann. Vilken underbar framsida. Jag undrar nu, är det ironi eller inte? Skämtar han eller inte? Ja, men det måste han göra lite grann. Jag älskar det omslaget, jag tycker det är fantastiskt. Men jag skiter i vad det står i tidningen, jag vill köpa den. Det är klart det är självironi. Det är klart han är självdistans alltså, bara det är några sådana bilder mer i tidningen så vill man ju... Det finns tyvärr bara en sån bild till, men den är i och för sig, vi kan ta upp den också kanske i skärmen. Men den finns här. Jag har hemma. Men det är samma humör. Blicken. Där har du det. Skulle du vilja att han laga din mat? Det där är ju en skräckfilmspose. Ja, det är verkligen. Det monstret från den blå lagunen som stiger. Vad är det han vill säga med det här? Alltså, kan han förklara? Att han inte hann ta sig tröjan. Han såg hummen och var så fruktansvärt sugen så han slängde sig. Han bara grabbade ett cyklop i farten. Ja, det är det där. Nu har han slutat svettas i kastrullerna. Nu är han ute liksom själv och plockar de här djuren i vattnet. Det kan ju vara så att han inte ville visa gubb som dambrösten på magen. Nej, jag tycker att han är ganska bra bringa där tycker jag. Ja, det ser du alltså. Det ser du där. Ja okej. Okay. Ska vi ta en titt in i tidningen bara på några uppslag och se vad man då får här. Här är då ett inslag som handlar om att han åker till Bequia och lagar mat. Han den här Anders Ekborg kommer dit och gör sin piripiri rätt som är så otroligt god. Och där står Per och klämmer på någon frukt på marknaden. Ska vi ta en bild till då? De har forslat ner den här stekhällen som man har i programmet i Stockholm från via Norge på en båt ner till Bäckö för att han ska kunna göra skaldjur där nere. Mm-hmm. Det är ingen skoj. Är det sant? Ja. Och där så står han då med en cigg i handen och strör lite krydde va, över den där. Jag älskar det. Jag tycker det här är bra. Ja. En bild till. Ja, han gör då reklam till det här är en Morberg. Ja. Det är det man undrar överlag när man läser tidningen om man verkligen vill bli en Morbergare. För att någonstans är väl Per Morberg som en ondare variant av Steffo. Så ondskans svar på Steffo Törnqvist. Nej, det kan jag inte hålla med om. Jag har hört om någon intervju som du har gjort med honom som var lite spårar ur. Ja. Jag åkte hem till honom, helt kort jag kan berätta, jag åkte hem till honom, det här har du hört va Gry? Jag åkte hem till honom och vi skulle göra en intervju, han var ju halvpackad redan när jag kom dit. Sen så skulle han då fixa upp en schnitzel. Och jag var liksom insmickrad så att det var min favoriträtt, du vet, som man säger när man är reporter. Vilket i och för sig också är, men han bara, då skulle du vara kvar på middag. Så här. Och sen så stod han och kläckte ägg i en bunke som han då panerade med. Och sen så blandade han runt så äggen med fingrarna minst, så det såg väldigt så här bohemiskt ut. Och sen när han stod och stekte på, då var han liksom inåtvänd och sådär. Och då vände han upp blicken mot mig och så sa han, hur kan du ens se dig själv i spegeln? När du vaknar på morgonen. Jag bara, ursäkta? Jag är jävla kvällstidningshora. Så jag bara, men ta det lugnt här. Vad hände här? För han hade liksom fått en så här knäpp då. Tänkt över liksom oset. Och då sa han så här, ska vi göra upp? Jaha. Han är som Keith Richards. Ska inte du och jag gå ut nu så gör vi upp? Och vad hände sen då? Sen blev han en Morberg. Och sen...
Levia Moberg. Nej, men intervjun blev ju av ändå. För jag tänkte säga, jag måste rädda det här. Sen var det lite prat om för han var obehaglig på massor av plan, om man skulle liksom vita åtgärder eller sådär. Alltså, men sen så rann det ut sanden. Det låter ju fruktansvärt och sorgligt på alla sätt och vis. Men hela varumärket, hela den här tidningen och det han håller på med, jag tycker det är lite roligt. Det är ju helt för mycket. Men det är för lite sånt i Sverige, tycker jag. Allt är så jäkla konf och allt är likadant. Du är en morbärare alltså? Nej, verkligen inte. Jag vill absolut inte bli en heller. Men jag tycker det är kul att han finns. Jag förstår att svenska killar över hela landet tycker att det där verkar toppen. Måns, är du en morbärare? Jag är ingen morbärare, nej. Det är nämligen Henrik Schyffert. Här är